Måndagsvloggen. Det är dock inte måndag idag, utan det är torsdag. Som jag började den här videon på, väldigt oklart, men de andra dagarna har varit mycket annat fixande. Måndags jobbar jag på MM, tisdags mycket coaching, matlådor, ja, fixat massa. Lite matlådor är klara. Redan ätit en kyckling och potatislåda. Så vi har 4 stycken köttfärs och rislådor. Som jag, de brukar oftast äta efter träningen. Så om jag tränar förmiddag så blir det lunch, och om jag tränar eftermiddag så blir det middag. Och sedan så har vi potatis och kycklinglådor. Och i botten på alla så är det lite grönsaker. Fancy, fancy. Ja, fixat massa. Och så funderar jag väldigt stort på att börja ladda upp 2 månadsvloggar. Det vet ju ni redan nu när det här har sen som har gjort det. Men då kräver det att jag spelar in som bara den. Så jag tänker typ en kortare video på det tillfället, där jag typ förklarar saker om bikini fitness, om min träningssplit, lite mer fokuserade ämnen på den vloggen, videon, av vad man nu kallar den. Idag har jag i alla fall gått upp i sängen, obviously. Gjort lite yoga. Ett jädrigt bra yogaprogram är det. Jag har satt på mig ett ansikte så jag ser lite trevligare ut när jag börjar spela in denna video, så att jag inte alltid ser ut som jag gör ibland. Och nu är det dags för oss att äta frukost. Jag börjar faktiskt bli riktigt hungrig. So now it's breakfast time. Och när jag går runt så här, alltså när jag går runt och fixar på morgonen, och inte morgonen utan hela tiden, när jag gör saker hela tiden, jag lyssnar alltid, alltid på podcast. Så idag är det torsdag, så idag har JLC kommit ut. Så därför lyssnar vi på JLC denna morgon. Havregrynsgröt, alltid med chokladprotein. Igår dock så gjorde jag med saffran istället. Jag hade vaniljprotein och saffran, och det blev faktiskt jäkligt gott i mig. Och lite pepparkakor, julstämning och allting. Vänta, jag fick feeling. Men idag blir det med choklad. Jag har choklad, granola, jag älskar granolan. Sen har jag lite chiafrön och lite något annat konstigt på. Lite apelsin och som alltid mandelmjölk till. Framför YouTube. Massa med datorn och coaching och allt sånt där som vanligt. Och ätit frukost, hängt tvätt och allt som sett. Och nu är Lina här. En sån jädra grå torsdag, så jag är så jäkla glad för det. Lina är min skidkompis kan man säga. Vi träffades på skidutbildningen. Och hon är här nu för att träna med mig. Alltså det är så jävligt äckligt värre idag att jag vill inte öppna dörren om jag inte behöver. Det var asnice väder de andra dagarna. Hej! Åh, den här var ju jättetjock. Kolla den här jävla. Det var jävligt smart. Jag vet. Jag tar med allt. När vi satt åt mat och allting så hände lite saker. Men nu är vi äntligen på gymmet och vi ska träna ryggrad. Ja.
Skönt. Hej. Jag ska sända dig i vår. And we are repping motherfucking gymshake. Yeah. Fattar du eller? Fan vad skorna som saknas. Tights. Sportig år har vi. Just nu är jag inne i MM-butiken. Jag börjar om en liten stund. Jag var här tidigare idag. Vi har kylskåp som låter som in i bänken högt. Innan jobbet kan man säga att det var jädrigt. Det var lite kaos. Det var jättemysigt och mycket. Jag var lite hundvakt i morse. Inte så mycket mer spännande än så. Lina tränade med mig. Vi åt mat. Hon åkte sedan vidare. Så spännande har vi det idag. Okej. Vi ses efter jobbet. Okej. It is lördag. Det är denna lördag. Denna dag. Och jag var ute på promenad, ätit frukost. Och nu är det dags för en väldigt speciell sak. Alltså jag vet inte riktigt om jag, alltså inte så, men jag vet inte riktigt om jag vågar. Det här känns ganska jobbigt. Men alltså, jag har köpt en ny dator. Alltså det är alltid, när man köper något för mycket pengar, det är alltid jobbigt. Ska man öppna, ska man inte öppna? Jag har ju en dator som fungerar, men inte som fungerar som den helt ska. Jag vet ju att jag vill ha den. Men om jag bryter förpackningen, då är den absolut min. Åh, fasiken vad jobbigt det här är. Men den är fin nu. Okej alla, jag är asledsen för att min tvättmaskin är igång. Jag tänkte inte börja starta den. Man kan tycka att detta är väldigt, väldigt onödigt att investera så här mycket. Eller lägga så här mycket pengar på en dator. Jag kan säga att jag lägger pengar, nästan inga pengar på någonting. Alltså, jag shoppar extremt sällan. Det jag lägger pengar på är mat. Köpa gymkläder kanske. Och jag använder min data varenda jäkla dag. Och jag köpte min förra data 2012. Och det var faktiskt 2019. Så jag tycker faktiskt att jag förtjänar data. Och jag har sparat till den. En MacBook Pro 15 tum. Jag har, det är det som jag är lite orolig för alltså. Jag har en 13 tum nu. Alltså 15 tum, den är ganska stor alltså. Vi får se. Sen så köpte jag till vad man måste ha. Ett fodral. Very important. Och
Dock det sämsta jag stör mig på i mitt liv, det är att den här datorn inte har USB-ingångar eller liknande. Så att då får man ju köpa till en sån här. Okej. Man vet ju 33 000, man kan göra mycket saker för det. Jag kunde köpt en drönare, typ 3 nya kameror och mer. Men så kan man tänka heller. Och ta och öppna den här jäkeln. Och där piper tvättmaskinen. Var den typ klar också? Det är ett speciellt moment. Okej, nu gör vi det. Fan vad jobbigt. Pengarna är redan lagt ändå. Alltså den är så jävla stor. Nya laddaren. Alltså tänk. Alltså det är fan sjukt. 33 jävla tusen för en dator och laddare. Sjukt vad stor laddare. Det är också känsligt att öppna saker. Alltså jag är stor i butiken, då kan jag bara handla saker. Men sen när jag bara ska öppna det hemma, så det är... Nej, nu gjorde det sönder ändå. Alltså sjukt vad snygg och vacker den är. Och jag är en sån här människa, om jag går in och säljer med en teknikbutik och de säger nej, men du ska köpa den här saken, den här saken. Det var som kameran. Jag kom ut med en 15 000 kronors kamera. Kanske inte jag behövde. För att börja vlogga lite. Nej. Men vad gör man inte ibland? Det är det här jag lägger pengar på. Teknik och mat. Okej, nu går vi och pluggar in. Pointing, blaming you, you did not know how. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. How'd you cross by the stormy seas? Oh, you meant the world to me. Thank you. Det gick bra. Men jag vet inte varför, men jag var helt CP i huvudet. Det är nu söndag. En så brutalt tråkig söndag. Och ja, man kan göra allting roligt här i världen. Men ja, det var faktiskt bara en tråkig söndag. Eller så var det för att vi hade så jävla roligt igår med tjejgänget. Cecilia kom ju hit, vi tränade tillsammans på Ironworks. Åkte hit hem, gjorde ju ordning oss och åkte hem till Agnes. Och hade världens myseskväll. Alltså, jag var nog hemma ett. Vi hade så jävla roligt. Vi satt och bara pratade hela kvällen.
Så det kan ha varit det, man levde på topp och sen så ser det här ut som botten. Nu för att pigga upp denna svunnan lite så ska vi ta och åka till gymmet. Och nej, alltså varför har den här på mig? Så nu ser vi till att ta PVO och åker och tränar. Känner ni också så här ibland när man går hemma? Att det blir så jävla tråkigt. Och så jag måste sluta svära, jag känner att jag har svärt så jädra många gånger. Jag säger jädrar, jäklar. Hela tiden. Inte okej, okay. Inte okej. Okay. Så nu tar vi vår pick och pack och åker till IV. Here we have the PVO. Brusis. Synefrinis. Potassium. Potassium. Och lite pump. Så kör vi något roligt pass. For me, that's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Okej, den här stunden blev väldigt, väldigt mycket bättre. För jag körde med Hanna. Vi körde axlar tillsammans. Visste inte vad jag skulle köra idag innan jag kom hit. Men så jäkla bra pass. Så med det, för det avslutar denna söndag.